Alright, welkom bij het nieuwe afsnit van NBL Soundcast. Soundcast, mijn naam is Pater Poel. Mijn naam is Daniel Tobar. Ook we hebben, kansje, een van de meest hardworking people in de Svensk muziekindustrie, period. De spelling rond de artiest, vrouw voor camera, bak voor camera, whatever. We hebben de big dog. Podwerden. De big dog, direct op Moogs. Shout out. Welkom. Shoo. Hey bro, kul att ha dig här, jag. Verkligen. Tack så mycket. Verkligen. Super nice. Och äntligen någon som är, i och för sig, nu är han i din bransch också. Exakt. För jag, nu är Pato, han är fotograf, han är lite allt möjligt, lite allt i alla. Så, fett nice. Men äntligen någon som är från din värld. Som kan prata samma språk. Exakt. Du har snackat boden. Och ändå någon som så här, har varit konstant och aktiv och så här, bara kört hårt och visat vad hårt arbete kan ta dig till. Och gjort en ordentlig avstamp i liksom svensk hip, alltså inom den genren liksom. Exakt. Så välkommen oss. Tack så mycket. Skitkul att ha dig här. Nej, det är klart. Man måste ge props and props is due. Och som vi sa innan när vi pratade off camera, så det viktiga för oss här är också att hämta liksom människor som du som gör så mycket för artisternas karriärer, men som ändå är alltid, obviously eftersom du är the director behind the camera, men också visa fansen där ute att du behöver inte bara bli rappare. Det finns 100 andra grejer du kan vara framgångsrik inom. I the entertainment business. Om du bara liksom bestämmer dig. Det är fortfarande samma hustle, för man måste jobba för att bli något som du. Exactly. Man måste jobba för att bli en artist. Men att det finns andra roller att ta. Liksom. Alla är inte talang inom, alla är inte världens bästa rappare. Det är sant. Alltså. Det är sant. Och ibland så kan man till och med ha mycket mer framgångsrik än att försöka vara artist. För artisttoppen är ju ändå ganska liten. Alltså. Och du säljer din image och den kanske tar stopp någonstans. Men du jobbar med många images, många olika artister och whatever. Så jag menar, så det tar slut när du säger att det ska ta slut på något sätt. Ja, på sätt och vis. Det är sant alltså. 100%. Men i alla fall, musikvideon. Utifrån min erfarenhet, musikvideon är nog en av de tuffaste uppdragen man kan få, tror jag, inom... Alltså, det finns säkert mycket tuffare stora filmer och sånt där, men liksom det är tuffa uppdrag att göra musikvideon när man ska... Tuffa förhållanden. Ja, tuffa förhållanden, och det är oftast mindre resurser, det är mindre tid, det är mindre av allt. Teams, mindre budgets, mindre... Eller det har ändrats nu, alltså, det är som way back. Du vet, back in the days, man hade så här, man gick igenom värsta processen bara för att få en video gjort. Det kostade 100 000, 200 000, men nu... Det, alltså, du vet, med teknologi och sånt, det har gjort det möjligt att göra, alltså, videos och sånt mycket mer, alltså allt är mer lättillgängligt. Man kan bara rikta en kamera bara och filma, så det behöver inte ens vara värsta proffsiga grejen. Sen med YouTube, självklart, man skaffar sin egen kanal, man behöver inte vara med skivbolag längre. Och, du vet, det är mycket som är gjort det enklare nu att spela in videos än det var länge sedan. Så därför nu, det är folk som är... Som filmar ensam, förstår jag. Precis. Man behöver inte ha ett produktionsteam. Man behöver inte ha värsta budgeten för att få saker och ting hända. Förstår jag vad jag menar? Du vet själv, du filmat också. Och det där kan vara lite av en gift and a curse. Lite sådär, för att säga, okej, förut kanske bolagen brukar droppa 300, 400, 500, whatever, förstår jag menar, på en video. Men nu när det finns folk som missar one man show och de kan göra allt själva, för att obviously... Som i musik, du kan köpa dig en dator och ha en studio. Du kan köpa dig en kamera och vara en hel filmcrew eller någonting. Exakt. Men det blir också så här att då trycker man på något sätt ner budgeten. För du gör mirakel som en one man. Men tänk om de höjde budgeten, vad du hade kunnat gjort med ett större team. Men det är sant. Sen får man också jobb som man kanske inte hade fått. Annars, på grund av att alla har inte så höga budget. Du vet. Det är enklare att komma in i branschen på något sätt. Alltså inte komma in, men alltså det är enklare att komma igång. Skapa sin egen väg kanske. Precis, när man kan göra så mycket själv. Liksom. Men hur började du, eller om vi börjar så här. För du har, vad jag förstod när vi pratade innan, du har liksom bott i England, du har bott
Göteborg och nu så är du en riktig stockholmare. Det har kommit till ditt rätta jag. Du tog det hela vägen hit. Exakt. Nej, alltså jag är född i Göteborg egentligen. Mm. Sen, jag bodde där tills jag var typ 9. Ja. Så jag flyttade med, alltså familjen då flyttade till England. Då där, jag bodde i 11 år. Så jag kom tillbaka till Sverige när jag var 20. Efter jag pluggat klart och vet du det. Alltså jag kom inte ens tillbaka för att filma, förstår du vad jag menar. Det här med film och sånt, det är inte ens, jag ska säga musikvideos. För att jag brukar prodda länge sedan som producent. Jag brukar göra beats och sånt, så... Jag tror att nu idag att jag gör musikvideos, det kom från att jag gjorde musik. Mm. Jag menar. Det är ganska likt oss. Ja, det är likt. Det är super, alltså hur man bygger upp och program och allt sånt där. För jag också kommer från en sån här bakgrund way, way back. Men det är ganska, det är typ samma språk på något sätt. Det är samma tankesätt. Det är samma sak. För att jag minns när jag brukar kolla på MTV. Du vet de här top 50. Minns de här top 50? De visade musikvideos och sånt. Jag har alltid älskat musikvideos. Så pass att farsan brukar spela in de här topp 50 på en sån VCR-kassett. Vi kan kolla om och om igen, förstår du vad jag menar. Så jag tror det kommer därifrån, sanningen. Det är den enda kopplingen jag tror till varför jag gör musikvideos idag. Annars, om det inte var det, då var det bara en slump. Men då var det, när du började liksom, det var när du bodde i England eller var det innan du flyttade? Ja, alltså England, jag började där, men det var inte så seriöst som jag är nu. Mm. I England, det var mer såhär, en vän kanske, han vill ha en video. Sen jag går och hjälper han så, bam bam. Men sen jag lägger bara ner. Sen det kommer det chansen igen, bam bam. Men den här chansen dök upp för många gånger för mig. Det är det som det var som ödet, förstår du? Det blir en trend liksom. Ja, för jag, alltså, innan jag började plugga universitet där, jag ville egentligen plugga till, sån IT-kurs med dator och sånt. Jag gillar datorer. Mm. Tekniker och sånt. Ja, tekniker, exakt. Ja. Jag kom inte in tyvärr i kursen, jag hade inte tillräckligt med poäng. Men sen de hade rekommenderat en sån film- och tv-kurs, jag bara ödet igen, jag bara Men den här gången jag tog det seriöst, förstår du. Så jag pluggade teorisidan av film, color theory och såna här saker, du vet det här. I England? I England, exakt. Ja. Så hur man använder färger, historien med film, hur det var i 50-talet, du vet när det var svartvitt, såna här saker. Sen det var bara det typ 2 år. Så jag gjorde en Kanye West, jag gjorde Dropout. Jag pallade inte längre. Man sa till mig i början det var 70% praktik och 30% teori, förstår du? Ja, tvärtom. Men det var 110% teori, förstår du? Det är det som dödar oftast. Alltså, det, alltså för vissa människor. Alltså, det, jag, alltså... Skolbänken inte för alla. Ja. Mm. Och de ska tvinga någon kreativ att sitta i skolbänk. Det är... Bror, att ens komma in till, vad heter det? Ser det på engelska? Bror, jag glömde engelska. Jag glömde vad det heter. Nej, vänta. Du vet. Inte förhör. När man kommer in till föreläsning. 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 Alltså, bror, bara att komma in till föreläsning för mig, det var en challenge. Alltså, bror. Jag kunde inte ens, jag håller till mina tider än idag. Så jag tänkte bara, jag pallade inte längre. Men under den tiden jag läste teori och sånt, jag självklart utnyttjade att jag kunde hyra ut utrustningar och sånt, förstår du, utan att behöva köpa. För jag hade inte så mycket råd då, förstår du. Så jag hyrde ut kameror och sånt, jag hyrde mina egna projekt där, sidan om. Inte ens med universitet, eller, jag gjorde bara själv alltså. Så jag nätverkade med folk tidigt, Instagram och sånt. Man kom in i den leken. Det var, det, alltså, så som det är nu, det har varit i England också. Man använder Instagram för att connecta med folk. Någon har sett ditt arbete. Man tänkte, jag vill också göra det. Men det var på en mycket lägre nivå. De artisterna jag jobbade med, de var inte ens, bro, de spelade in hemma, bro. De var inte ens signade, ingenting. Sen, i England? I England. Still, vi är fortfarande kvar. I England, förstår du. Men där jag började bygga upp också. Bam, bam, bam. Det började gå någonstans. Men sen efter, jag pallade inte längre. Förstår jag menar, jag tänkte, allt gick bara skit. När jag bodde där, allt var bara, alltså jag tror jag hamnade, jag vågar inte säga att jag hamnade i depression, men jag pallade inte bara längre. Jag vet inte, man levde i negativitet på något sätt. Det var mer negativitet för mig. Det, du vet, allting gick emot en och... förstår du vad jag menar? Det gick inte heller kanske, så du put the work in och det gick inte som du ville. Exakt. Så då jag tänkte bara, fuck it, jag ska flytta. Jag ska bara tagga härifrån. För det är bra att ändra miljön. Men jag vill ändra miljön, alltså bara forever. Så jag vill inte vara där längre.
Hade du familj här eller? Ja, farsan är nu här. Ah, okay. Farsan, morsan, familjen, resten av familjen är i UK. Så morsan bara, du borde flytta tillbaka till Sverige. Jag bara, vad fan ska jag göra där? Så jag tänkte bara, vad ska jag göra i Sverige? Mm. Jag har inte varit i Sverige i 11 år. Ah, du hade ingen connect med Sverige? Du hade inte varit här på somrarna? Nej. Alltså, jag har kusiner och sånt där, men jag har inte varit i Sverige i 11 år. Sen jag gick, jag har inte kommit tillbaka en enda gång. Och du taggade när du var 9, sa du? Ja, exakt. Så jag tänkte, vad ska jag göra? Så jag tänkte bara, okej, det finns lumpen. Förstår du? Så jag blev intresserad av det. Jag tänkte, okej, jag ska gå dit. Jag ska gå till lumpen, jag ska träna. Sen jag ska kanske skaffa något jobb. Skaffa en Volvo. Skaffa en fru, sen kallas jag klar. Sakta men säkert. Swedish life. Ja, Swedish life, förstår du vad jag menar? Men sen, när jag kom hit, jag blev nekad av lumpen. Man måste ha svensk betyg 1, jag tror den heter. Vad heter? Okay. Jag kan inte alltså, namnet på... Jag har inga, jag visste, jag önskar jag blev nekad. Jag var chilensk medborgare. Jag var chilensk medborgare, så jag behövde inte göra den här. Alltså, det är det jag fattar inte. Sen, du vet när man går på, alltså, när man går på ett spårvagnen eller man går på tunnelbanan. Du ser de här försvaringsmakten, de annonserar, de behöver folk också. Så då när han satt till mig, han började ställa sjukaste kraven. Jag tänkte... Jag trodde ni ville ha det. Jag bara, nej. Okej, jag blev nekad sen efter det jag skaffade jobb. Sen jag kunde inte jobba. Jag har inte kunnat hålla ett jobb i mer än ett år. Förstår jag menar. Så det kanske var nära på var ett år, det här jobbet jag jobbade i. Jag jobbade i lager. Förstår du? Så det är samma skit varje dag. Mm. Du går dit, du kör tryck. Du snackar skit, du tar din rast. Du går på toan, du äter lunchen, du går hem. That's not for me. Och sen du gör det där i 60 år och sen you die. Ja, bre, det är inte för mig. Alltså. Sen folk är helt deppiga och sånt. Sen man kollar på dem som är typ 50-60. Man tänkte, varför är du här? Förstår du vad jag menar? Alltså, jag blir rädd när jag ser sånt. Så sen jag tänkte bara, nej. Jag måste göra någonting. Sen jag har haft min kamera. Alltså, till slut när jag var i UK, jag köpte en kamera. Okay. Så jag hade min kamera kvar. Yani. Vad var det för kamera? Det var en Sony A7S, den första. Okay. Nice. Första. Ingen autofokus eller någonting eller? Eller hade de? De hade det. Jag hade den här prime lens också. Du vet den här 18 till. Okej, den är 18 till 16 till 50. Standardlinsen som följer med. Okay. Det var basic. Det funkar. Det är den du har nu, tror jag. Är det sant? Eller, nej, du har flera, men den andra gamla. Jag har den andra, exakt. Well, I stepped up, bro. Don't shoot me like that, bro. Nej, sen efter jag flyttade till Hammarkullen. Jag fick en lägenhet där. Sen man bara det var någon som sa till mig, det finns artister där du bor, bara så du vet. För jag började prata om att jag kanske ska börja filma och sånt. Sen det var Adon och Asme, förstår du vad jag menar? Och de var inte kända här? Jo, de har släppt Kasse då, de hade släppt den här låten med han från UK. Vad heter låten? Okej, jag vet Afrobeat. Kommer någon ihåg vad den heter eller? Nej, i alla fall, det var den låten. Sen efter det, jag tänkte bara, de här är feta ändå. Så jag skrev bara en DM till Asme. Jag skrev en DM, jag skrev på engelska. Jag bara, om du behöver video, hör av dig bara. Sen han hörde av sig. Så jag tyckte, okej. Sen jag träffade dem, vi hade möte. Sen vi diggade varandra så, vi klickade bra. Sen de hade sett det jag gjort innan också. Sen de bara, abo, det är det här vi vill ha. Sen jag bara tänkte, okej. Alltså, förstår du? För mig, det var inte värsta grejen för mig. För att jag kom från det där i UK. För att, du vet, alltså... vänta, nu jag pratar snabbare. Jag vill förklara. Du vet, i 2017-tiden, 2018 i början. Sättet videosarna såg ut, det var lite så här... Det var för rookie här i Sverige, den tiden. Alltså, de som filmade själv, förstår du vad jag menar. Men i UK, det var lite mer avancerat. Så det jag visade dem, det var lite mer avancerat, förstår du vad jag menar. Så sen jag tänkte bara, okej, de diggar den. Då vi kör. Sen vi började jobba bara. Sen allt var, det gick bara bra. Vi klickade, vi gick bara, vad heter det? Ni blev gang. Ja, vi blev bara gang, ja. Förstår du vad jag menar? Vi jobbade mer och mer. Sen folk från Stockholm började höra av sig. Sen det var faktiskt K27. Han håller på att bli stor också. Alltså alla de här jag jobbade med, de håller på att bli stor då också. Du catchar dem waving. Lite som vi pratade om innan, alltså det... K27, det var när han släppte den här freestylen i bilen, du vet, när han var skitung. Exakt, han gjorde den här lite Drake-beater, tror jag. Nej, det var NBA Youngboy, jag tror. Okej. Okay. När han säger någonting, vadå då?
Säger inte min mamma. Jag älskar bara min mamma, förlåt den där. Ja, men det är det jag menar, det var Drake. Only for mamma, lilla mamma, my baby. Exakt. Ja, den var fel den där. Ja, den här tiden där. Adam visade mig då. Jag bor fortfarande i Göteborg. Han bara, den här ungen kommer bli stor. Förstår du? Jag bara, han är fet. Sen jag hörde av mig, jag följde han sen han följde mig en minut efter. Förstår du vad jag menar? Sen han bara, jag behöver en video för att jag vill, alltså den här låten jag vill filma, den har blivit läckt. Bro, jag fattar inte vad läckt betyder alltså i Sverige, förstår du vad jag menar? För UK, man gör inte sånt. Nej, jag fattar. Man läcker inte låtar i UK, förstår du vad jag menar? Sverige, det är en business att läcka. Folk tar, följ med, jag släpper den här låten. Ja, så då, bro, det var värsta grejen. Jag tänkte, läckt? Vad menar du? Vad har det med mig att göra, mannen? Vad menar du? Han bara, nej, det betyder att yani, det kommer släppas innan jag vill att det ska släppa. Jag bara, aha, okej. Okay. När vill du filma då? Så han bara, imorgon om du kan. Vi träffades i Göteborg alltså. Han catchade mig i Göteborg. Så dagen efter, jag bokade bara en biljett ner. Så vi filmade runt byn. Jag gick bara runt. Planerade ingenting. Vilken video var det? Robbery, minns du? Oh shit, ja. Yeah, han var helt vitklädd. Hans första singel. Sen Dre var med också. Så jag träffade Dre. Det är sån här dominoeffekt. En grej leder till något annat. Det leder till det andra, sen det blir bara större och större och större. Förstår du? Och det här var det första du gjorde outside of... outside of Göteborg, ja. Det var med Korssjö. Sen han blev ganska känd. Han blev popped off direkt. Alla delar den och sånt. Så han blev poppy. Men när han släppte De Vet Vi, den i Spanien. Gjorde du den också? Ja. Det där var typ... De Vet Vi... Ja, det var typ 2 månader efter. Han hade sagt till mig då, jag har en låt. Han hade en låt han vill filma i Spanien. Bro, jag har aldrig varit utomlands röst i mitt liv. Alltså. Jag tänkte, vad menar du i Spanien? Yani, vadå är det? Går med ett produktionsteam dit? Vad är det som händer? Nej, vi ska bara åka ner. Jag bara, så det första gången jag gick utomlands och jobbade. Men jag märkte att det är samma sak. Bara skönare miljöer kanske? Ja, det är bara skönare. Yani, förstår du? Sen, man gick ner dit, man filmade den. Sen den där videon tycker jag satte mig och han på kartan. Alltså, man pratade om mig då, det satte mig på kartan. Alla visste. Vilka ni var? Ja, vilka man var. Yani, förstår du vad jag menar? Sen därifrån, det blev bara bra. Sen det blev, som du säger, en dominoeffekt. Exakt. Med allt. Och sen man började lära sig lite mer grejer så här... Att ha möte med en skivbolag om budget och sen om det här och sen... För innan du hade bara kört, vi kör bara. Ja, innan det var bara kom vi kör. Alltså. Det var inte värsta grejen. Det är för att jag säger, bror, jag har inte försökt att uttrycka mig som en sån här proffs. Skriv ut vad din budget är och sen... Bror, den här tiden, jag vet inte ens vad budget är, bror. Man lär sig mer, ju mer man träffar och sånt, man säger, hej... Vad var budgeten på det som man ställde frågan? Sen det blir en grej, förstår du, säger man. Sen, alltså med tiden, jag började jobba med, alltså inte bara större artister, men olika typer av artister, förstår du, menar så. Men det var alltid inom hiphop, det var inte så här, det var inte en Veronica Maggio eller någonting, än idag. Så jag har bara jobbat med hiphop. Så jag har hållit mig till det sanningen, sen jag är här idag. Men också när du liksom jobbar med folk, för det jag får så här, eller förut var det med liksom, men varje gång man gör en musikvideo då får man så här DM så här, hur mycket kostar en musikvideo? Det får jag hela tiden. Men att man diskuterar det sånt alltså. Nej, exakt, det är som att fråga hur mycket tjänar du? Det är lite grann den grejen. Det är lite så här, lite oartigt, lite så här, för att när man gör ett projekt med någon, det är väldigt viktigt att man har en relation med den personen. Exakt, det är en process liksom. Det är så här, först börjar man prata om att finns det en potentiell chans att vi kan göra en video? Exakt. Och där börjar man träffas, det är liksom man bygger upp en relation innan man ens börjar prata om pengar, innan man ens börjar prata om alltså det krävs så mycket mer än att bara säga typ, ja, men jag vill beställa en video. Det är typ lite den mentaliteten på något sätt. Du har rätt. Alla har olika krav. Min krav är att bara låten är bra. För jag kommer klippa videon. Exakt. Jag vill ta den här. Fattar du? Jag gillar musik, förstår du? Så jag måste gilla låten. Det är som att du som artist, förstår du? Vi vet förstår du? Om någon kommer till dig och säger, hey, kan du feature på låten? Låten måste vara bra, eller hur? Ja. Alltså det är det första man tänker på. Det är samma sak med mig. Jag vet inte, folk har kanske olika anledningar, krav, men det där är min största krav. Alltså om låten är bajs,
att jag filmar dina videos. Alltså, det kommer inte hjälpa någon. Och det finns inga pengar som skulle kunna få en att göra det heller. Alltså, exakt, det handlar inte om pengar till slut. För det är många som alltid säger så här, mycket kostar och bla bla bla. Mm. Ibland alltså, jag kan göra videon super... Alltså, med väldigt liten budget om det är så att jag tycker om artisten, jag tycker om låten, jag tror på konceptet, jag tror på låten och man blir hypad, man vill vara en del av det och man bygger det tillsammans. Typ att dina kreativa tankar börjar rulla på grund av att du blir inspirerad av det du ser. Och det gynnar mig sen som kreatör att vi kan skapa någonting nice och då liksom där finns inte heller någon prislapp på liksom att man kan skapa någonting där man har varit med och det gynnar ens varumärke också på något sätt. Än att bara så här typ att det handlar om pengar för att göra musikvideon. Utan det finns ju dem också, men det krävs den här uppbyggnaden, den relation, det är låten. Det är så många faktorer som kommer in i spel innan man ens börjar prata om 100%. Pris och sånt där. En grej kring pris som jag tycker folk inte fattar också, det är att det finns två priser. Förstår du vad jag känner? Det finns priset som är det du ska ha, eller du, alltså så här, ni som kreatörer och skapare ska ha. Och sen finns det priset som är vad det kostar att göra videon. Helheten alltså av videon. Hyra saker, whatever du vet, det kostar att göra. Det där är hela budgeten. Mm. Men många också ibland tror så här, men vad ska du ha så här mycket? Att det är, fast jag vill hyra Globen. och det ska gå från du vet, från de där små pengarna som de tänker inte. Liksom. Det var någon snubbe, jag brukar följa folk här på nätet som, eller på YouTube som är videokreatörer och då brukar han alltid säga, jag frågar alltid mina kunder, vill du ha Blair Witch Project eller vill du ha Transformers? Vi kan hitta en pris, jag kan göra någonting skitbilligt men då det är Blair Witch. Nu kanske inte folk vet. Blair Witch. Det är en handheld. Precis. Bara springer runt som om du filmade med en mobil i där liksom. Eller vill du ha Transformers liksom. Och det är det som budgeten spelar om. Alltså jag förklarar vad budget är till folk som inte fattar. För att det misstaget jag har gjort, jag ska vara ärlig, det är bara så... Eller det är inte ens misstag, jag ska inte ljuga, men majoriteten av folket vill inte ens ha värsta grejerna i videon. De vill bara ha en fin vinkel, några fina vinklar för sanningen, och en fin bild. De vill bara filma i orten, förstår jag menar. Men alltså det är nya tider nu, förstår jag menar. Så nu jag måste förklara att budget är kostnader för videon och det jag ska ha, förstår jag menar. Och sen självklart, det jag ska ha, det beror på budgeten. Om jag känner att, förstår du, alltså det kommer vara en större produktion. Hur ska jag säga det här? Alltså det är inte samma pris hela tiden, förstår du? Menar. För om, jag vet inte, om Kendrick hör av sig, ska jag ta 15 eller 20 lax från han? Nej, förstår du? Menar. Jag vet att han är backad av en stor skivbolag, de har skitmycket pengar. Jag kommer utnyttja det, jag kommer leva igen i våra fötter. Men sen om jag vet också att du har inte pengar eller något sånt, Det är värsta grejen för mig. Jag kommer ändå hjälpa dig. Det är inte bara... Om du filar projektet. Ja, alltså, om jag känner att låten kommer bli stor. Ja. Jag vet att de kommer uppskatta det. Förstår jag menar? Alltså, som sagt, jag bryr mig om låten mest. Ja. Men de som inte vet budget, alltså det är vad regissören slash filmaren och hela teamet ska ha i fickan. Och kostnader till produktionen. Så det är inte bara... Och det avgör i slutändan om det blir en tung video eller om det blir... Exakt. Och har man en liten budget, då måste man vara mer kreativ. Alltså att få en video som är... Alltså, har man en liten budget så kan man få videon att se ut. Ja, 100%. Det handlar inte om att ha så här, stora summor pengar betyder att du kommer ha värsta video. Mm. Bro, du kan göra värsta video med 20 lax. Mm. Man måste bara ha en bra idé. Mm. Små budget tvingar folk att vara kreativa. Ja. Och ibland när du blir tvingad att vara kreativ... Då kanske du får dina bästa idéer. Ja, exakt. Men det är samma sak inom så här, alltså så här, att prodda, du vet. Mm. Så här. Folk bara, bro, vad tar du för bil? Vad tar du så här? Eller, du vet, om du är en independent artist som aldrig släppt någonting med låten, alltså så här, du är tung, man tror på dig. Ja, men okej, men då kanske man tar mer procent. Ja, exakt. Du kan flyga. Men du kan också floppa. Mm. Och om jag har ett namn, om du floppar, så
så har jag lagt min tid som är värdefull på det. Men whatever, förstår du vad jag menar? Men är du ett stort namn och du är independent, då kanske du har råd att betala. Ja. Men du kanske vill gå 50-50. Du kanske vill ge, betala och ge procent. Är du in i ett major, så här, kommer du med ett majorbolag, det vi tar från en independent artist är kanske hela din kaka. Mm. Så du kan inte ta samma från en artist som är på en major, alltså rent procentmässigt, som du tar från en independent artist, eftersom de har mer procent att jobba med. Men du kanske kan hämta lite mer pengar där. Så man måste vara flexibel med de här grejerna. Jag kan tänka mig med videos också. Man måste vara flexibel. Den här artisten, han har mer uppbackning, han har mer budget, han är liksom så här, och han vill göra större grejer. Mm. Och de där stora grejerna kostar. Då kan jag komma in och, du vet, ta. Exakt. Ja, kanske vissa artister, det händer inte så ofta med hiphop, för att folk inte kommit in i sin bag än, men vissa artister kan få hela budget, hela grejen finansierad av ett brand som vill synas ihop med liksom den här artisten eller regissör eller whatever, eller i videokonceptet. Och där kan man liksom gå loss också. Fattar du? Men folk inte, det är det jag känner kanske i hiphop, de har inte fattat att det är därför det är viktigt också. Och inte, du vet, det är det jag vill ställa dig för fråga sen, men så här, låt oss säga vissa vill göra de här orten videos, guns och allting. Mm. När du gör det så tappar du ibland möjligheten att kunna jobba med vissa brands. Exakt. Fattar du? Och kunna få upp en budget för, det är mycket mer det än vad man tror. Alltså, man har ett sjuka siffror. Men bara för att dumt förklara för till folk som inte förstår. När du går in till Moncler och du säger en jacka för 15 lax. Du säger inte varför kostar den 15 lax, förstår du? Du vet att den är 15 lax för att det är Moncler. Ja, exakt. Människor är också brands, förstår du? Jag menar, yani nu när du träffar en regissör, en producent. De har sitt prislapp, bro. Ja, de vet sin värde. Mm. De har insett de är värt så här mycket. Det är bara alltså, om du inte har råd med det eller om du inte fattar konceptet, även om man har förklarat till dig, det är bara att gå vidare. Alltså. Ja, det är därför folk put in work. Mogs nu kostar inte som Mogs som DM-ade, vad var det, Asme? Ja, back in the days. Exakt. Det är inte same. Bro, jag jobbade gratis med Aden Asme i början. Alltså. Det är det jag menar. Det är inte bro, det var gratis. Ska jag göra gratis nu? Nej, för att du har jobbat upp. Ja, man har jobbat upp, förstår du vad jag menar. Men sen nu också, jag har insett hur mycket jag är värd. Mm. Min värde, jag har insett min värde. När man inser sin värde, bror, det är en helt annan femma. Förstår du? Och när man gör saker och ting som är under ens prislapp, då förlorar man pengar. Exakt, det är inte att man inte tjänar lika mycket. Det är för att om du gör det här för så här mycket, då missar du den här. Exakt. Det dubbla. Opportunity cost, det heter på engelska. Vad heter det på svenska? Möjligheten kostar, ja. Ni fattar vad jag menar. Alltså, opportunity cost, det är antingen det här eller det här i business. När man gör business, det är okej, det här kostar så här mycket och den här kostar så här mycket. Men du kan bara välja. Man köper tid i slutändan. Ja. Förstår du vad jag menar? Ja, för allt jobb du har gjort, som när du gjorde shit gratis, när du jobbade, networking, det var också ditt jobb. Mm. Allt det där har gjort att du har hamnat i andra rum nu, där du kan ta en, där så här, jag vill göra den för dig, fast den dagen vill de ha mig för så här mycket. Mm. Förstår du vad jag menar? Eller, så hur ska vi göra? Fattar du? Ja. Om inte, som du säger, att ibland jag tror på det här så mycket att jag kommer göra det anyways. Eller att man vill bara hjälpa, bara för att det är liksom, skulle någon nära till oss komma, jag kan hjälpa mig med det här. Boom, 100%. Jag skulle inte fråga efter någonting tillbaks, du vet, alltså aldrig. Yeah. Det är självklart också, man bygger relationer också med folk man jobbar med, förstår du? Men det är inte som att yani, allt snack sker genom mail med, du vet. Mm. Med vänliga hänsningar. Man har ditt nummer till slut, man ringer, man går och äter tillsammans, man kanske reser ibland. Man bondar, förstår du vad jag menar? Är det ens ett ord? Ja, band, you know. Så grejen är alltså, du vet, när man väl bondar med folk, de fattar också. Folk är inte dumma, förstår du vad jag menar? De förstår att du grindar så hårt, förstår du vad jag menar? Så de är mer än, alltså med glädje, de hjälper till också. Grejen är, det finns typ så här, att folk som inte inser ditt värde, du vet, och bara, vad så där mycket, jag menar, fast du vet att det finns ju så. Men det finns också folk som säger, bro, om jag hade det, jag hade gett dig allt, för så jag menar. Nej, men jag har inte nej, det bara. Det är alltså typ att, och
är man en girig person och säger, bror, jag vill inte jobba med dig för det där. Då vet du inte vad du missar, för du vet inte vem den personen blir sen framöver. Ja. Kanske tredje videon kommer vara värsta videon. Ja. Och den första har varit ingenting. Den andra var lite mer, men tredje videon, de har popped off lite och dit. Och då det finns den. Det budget liksom. Ja. Och den gjorde, den personen, you never know, är den som elevate you till en helt annan level. Och, så det är viktigt att aldrig bara vara så här, du vet. One-sided på något sätt. Förstår. Det är därför man skaffar sig typ, inte team, men man skaffar sig en liten krets från början som man börjar jobba med. Och sen så växer man tillsammans också. Och det är det som du också gjorde liksom. Och det, de flesta vill bara hoppa dit upp, du vet. Och inte, för de flesta, jag tror, de motiveras utav pengar många. Om man har det som motivation, att, liksom, att det är det som motiverar dig att göra någonting. Då är det svårt att, alltså, det blir inte långvarigt liksom. Vi är så här typ, för mig är pengar, det är så här typ, wow, alltså det är ett plus nu. Alltså det är så här typ, jag visste inte att det skulle komma, utan man bara gjorde liksom, man bara körde. Och sen var det så här typ en slump, känns det som, att jag så, vad ska någon betala mig för det här? Nice, du vet. Och nu har man en punkt där man, där den inkomsten är ju en del av ens ekonomi och levebröd. Man måste betala hyra, lokalhyra, man måste köpa utrustning. Det är alla de här grejerna liksom. Så man är ju beroende av det nu. Exakt. Men det är fortfarande inte motivationen någonstans. Utan motivationen för de som jobbar som vi har gjort är att skapa, är relationer, är att bygga, är att liksom göra ett namn för sig, är att vara kreativ och alla de här grejerna. Och utvecklas framförallt. Alltså. Och det är så sagt, där man ser många som är så här typ, om de inte har ett jobb som betalar, då gör de ingenting på 2 veckor, 3 veckor. De sitter bara och rullar tummarna liksom och så här typ. Men de är inte långvariga, bro. Alltså inom den kreativa världen, alltså så här, det vi håller på med, bro. Ibland man investerar mera i för att göra någonting än vad man får ut många gånger. För att du måste brinna för det här för att stick around. 100%. Och det är att du brann för det och du stayed som kommer göra att du i slutändan kommer vinna in the long run. Förstår du? Jag menar inte bara så här, jag fick det här, på I'm the man. Alla kan få en snabb smash hit och allting, men att göra det gång på gång och på gång, det kommer tiden visa och det måste du älska för det här. För att pengar kommer aldrig om du motiveras av pengar, det är nice. Men då kommer du bara jump ship, förstår du? Jag menar, du jump, som du jumpar cruise, du går hit, du går dit. Men älskar du det här, så kommer du kunna ta dig upp igenom the struggle som alla får. Fattar du vad jag menar? Facts. Det är det många måste också fatta. Att för att ge sig in i det här, du måste älska skapande och inte bara älska the glitz and glamour som kommer med det här. Fattar du? It don't matter om du är artist, producent, whatever du är. Du vet, eller videoregissör eller A&R. Du måste love the att skapa. 100%. Alltså, pengar, det är verktyg alltså. Speciellt i den här branschen, för alla är typ egenföretagare. Så man behöver pengar för att driva företaget. Så att folk låser sig bara med pengar. Alltså, det är bra. Man kan tyga för oss själva. Vi alla behöver pengar. 100%. För att betala hyran och sådana saker. Och man tjänar mycket mer än vad man jobbar, ett vanligt jobb. Förstår du, beroende på det finns ingen gräns, förstår du? Du är din egen chef. Ja, du är din egen chef, men frihet, i slutändan, det är mest ett verktyg för att ta dig vidare, förstår du vad jag menar? Så de som inte använder det som ett verktyg och bara använder det, är de som man kommer inte se mycket längre fram, förstår du vad jag menar? Exakt, det är typ som att kolla nu med corona och sånt där. Det finns de när corona kom som bara säger, okej, nu har jag inga jobb. Man sitter liksom inte gör någonting, man väntar. Arbetslös. Ja. Precis, men för mig var det så här, typ, jag förlorade kanske 80% av min klientell bara för att jag hade en viss typ av kund när corona kom. Bro, direkt. Om jag har 10 timmar nu fritt varje dag, 15 timmar fritt varje dag, jag kommer utnyttja varenda, även om jag inte har pengar som kommer in, så kommer jag fylla upp de här timmarna för att göra saker och ting 100%. Som kan generera, för det är det man har gjort tidigare. Istället för, jag tror skillnaden är att vissa människor är så här, typ, de gör ingenting när de har fritid. Och det där tror jag själva motivationen utav pengar skiljer sig från en person som vi säger inte har några jobb ett tag. Att man softar den tiden. Eller tar man de här timmarna och gör
vad som helst, men bara gör, fortsätter jobba, fortsätter skapa, fortsätter liksom skapa möjligheter och nya öppningar och allt sånt där. Mm. Och det är det jag menar med liksom att pengar får inte vara det som motiverar dig att gå upp från sängen och göra någonting. Mm. Utan det måste vara att du är en person som gör saker hela tiden, oavsett om det kommer pengar eller inte. Och sen så, pengar är superviktigt, som du säger. Så man måste ha pengar för att liksom överleva. Och sen så, man pratar inte om det så mycket. Och vår bransch är ju en bransch som är extremt dyr. Ja. Och liksom upprätthålla. Liksom. Vi har, det bara kollar runt omkring oss här. Liksom. Det här är vad kanske folk hade tjänat på 3 månader. Liksom. Ja. Och det har tagit mig 3 månader att tjäna ihop för att kunna ha det här. Och det är 3 månader som jag inte kanske haft lön. Ja. Och sen så kommer det någon som säger, kan du hjälpa mig med det här för knappt någonting? Det blir så här. Det är det man inte förstår också. Att man har själv lagt pengar i det här. Att man har själv lagt timmar, alltså man har tappat sömn ibland, man har gått igenom saker bara för att få det här att funka, förstår du mig? Och vad du lägger alltså, och investerar för att ge dem kvalitet. Exakt. Bara det där, alltså, man går igenom så mycket, det är inte glitz and glamour som man ser när man väl postar videon ute nu på Instagram, förstår du? Det är mycket som händer bakom kulisserna som folk inte fattar. Speciellt musikvideo, det är mycket, mycket, alltså det är från att det är. För när du gör musikvideon har du också liksom, för mig när jag har gjort musikvideon, det är så här typ, hallå kom, ställ dig här, hallå sluta prata i telefon, kan du lägga ner det där? Alltså det är så här typ, du är så här dagislärare för att allt och alla går runt och gör det de inte ska göra. Ja. Och man bara liksom, det blir värsta frustrationen och det, man blir värsta liksom gestap och det är så här, alltså man måste på något sätt. Ja. Jag hade en snubbe en gång, vi filmade en video, så det är inne i en studio, sen... Det fanns kök, allting, du vet, så här, riktigt studio som man kunde, du vet, så här. Så jag går ut så här på korridoren, min pappa står där, så jag bara, vad gör du här? Han slängde ut mig. Han slängde ut min pappa, du vet. Så jag bara, jag går och pratar, jag bara, vad gör du? Han bara, jag bad alla gå ut, så här, det var inte min pappa. Så här. Han bara, bro, jag visste inte, du vet, så här, men han var trött på att folk pratade. Det var inte meningen att slänga ut min pappa, men han slängde bara ut alla. Jag bara, bro, inte min pappa. Men så här, jag blev inte arg, för jag respekterade det. För att han, du vet, så här, han är här och gör ett jobb och han vill att det ska bli i de kraven jag ställer. Så då måste han kunna jobba som han vill. Du vet, så att jag fattar det. Men jag kan tänka mig att det är någonting som ni måste gå igenom. Folk står och pratar om det finns brudar. Det finns grabbarna. Speciellt när man gör kanske mer hiphop-videos. Det kommer 50 deep, du vet. Sådär. Många gånger kan jag tycka att det som förstör svenska hiphop-videos är statisterna. Många är swagless. Många står där, du vet, du har massa grabbar. Några är hypade där på hörna, men några är såhär, bror. Vad gör du här? Gå hem. Eller vad säger du? Alltså, bror, vad ska man börja? Okej, först och främst. Sättet jag hanterar en set. I mångas ögon, det kommer bli så här, vad fan håller de på med? Men det funkar. Nej. Jag gör det till en tugg istället för att så här, okej, nu ska vi filma scen 1 och sen du ska tagga härifrån. Sen när du ser den här clapperboard, då ska du börja rappa. Sen kolla inte dit, sen kolla. Nej, jag går in, jag ser till folk. Man snackar, du vet, man snackar så här, bam, bam. Man glömmer bort ens att man ska filma, förstår du? Sen medan jag snackar, jag fixar min kamera, så bam, bam. Jag kollar runt så, jag vet redan locationen, förstår du? Medan han snackar, jag tänker. Så jag är multitasken, förstår du? Sen jag gör scenen. Om den blir dålig, jag kollar igenom allt jag gör direkt. Då säger jag, okej, vi ska ta tagning igen. Varför? För att det här händer. Gör det igen. Okej, bam, bam. Man förstår. Okej, vi gör det igen. En enda fel, vi gör det om igen. Alltså, det är mer som en... Tänk dig att man tuggar, fast man jobbar samtidigt. Förstår du vad jag menar? Du anpassar dig lite efter miljön och de du jobbar med lite. Exakt. Det har funkat för mig. Alltså, jätteavslappnad jobb. Alltså, om man gör en tagning, eller inte en tagning, det är överdrivet. Kanske man gör 10 tagningar. Sen du kan röka din joint. Eller om du vill gå och dricka vatten, gå och drick vatten. Om du vill gå och bajsa, gå och bajsa. Så ska vi gå och äta eller? Okej, kom, vi går och äter. Jätteavslappnad, men så länge det är gjort. Okay. Det där för mig har funkat, förstår du vad jag menar? Det har funkat för mig. Det här med... att vara sträng och nöjd för att göra så. Bam, bam.
jag har inte behövt göra det här. Men jag vet, för mig det är inte så här strängt, utan det är så här typ, vi ska köra nu. Inte strängt, jag fattar vad du menar. Inte strängt, men yani, det är så här, det är jätte så här, för mycket ordning för att vissa artister. De kan inte hantera, de kan inte hantera det, jag ska vara ärlig, de kan inte hantera sånt. Ja, nej. Man måste know your audience, liksom de säger. Know your audience, och inte bara det, know your artist. Alltså de, vilken bakgrund de kommer ifrån, förstår du vad jag menar? Så det är den. Om jag hade sagt till han här, ej bro, du har 3 streck Adidas tagga härifrån, passat in i den här scenen. Han hade tagit åt sig, han hade inte fattat att jag menar, ej du passat in i den här scenen, kanske nästa scen. Eller jag kan bara säga, du passat inte in, bro kan du... kanske flytt, eller ska jag kunna ut den här redigeringen? Det är den alltså, förstår du? Så det, alla har olika arbets... vad heter det? Arbets... Ja, precis. Och jobba, som du sa, så jobba med olika människor. Du vet, vissa kan ta illa upp. Typ någon annan, du hade slängt ut deras farsa, de kanske skjuter det eller något. Who knows? Det är lite så här... förstår du vad jag menar? Jag har varit i sets där det är pass på, tystnad, tyst på scenen, 70 pers som jobbar såhär, kör på, förstår du vad jag menar? Det har varit den här moden. Och sen jag varit såhär, bror, det är helt olika, men man måste... Men det är också, det kommer med tiden, levels, levels, exakt, det... Oladen, det är levels. Just nu, vi är till levels där man kan typ ha en megafon och skrika, okej, nu är det dags att göra den här scenen, scen 1. Är ni redo? Okej, kör, förstår du vad jag menar? Men hiphop kommer komma dit. Men vi kommer dit, vi kommer komma dit, sakta men säkert. Alltså man håller på ändå att utvecklas varje år. Alltså om vi ska vara helt ärliga, från 2017 tills nu, det har varit jättemycket utveckling. Alltså, det är inte bara videos med låtar, med allt. Branschen, folks branschen. Business också, hur folk växer. Allt, förstår du så. Jag tror det kommer komma dit, alltså, det är sakta men det kommer hända. Ja, alltså jag tänker så här, det finns många artister, men det kommer att komma, folk filtreras och i början 2017-18 allt funkade. Nu är det lite svårare. Ja. Så nu de som är kvar, det är folk som börjar förstå mer branding, förstå mer business, förstå mer, typ bara de som du sa att du började med, hur deras video såg ut och nu de senaste grejerna jag har sett med Asme och alltså Aden och Asme. Filmer och grejer. Bro, förstår jag menar, de har fattat att de är artister kanske. Och vad det innebär att vara artist, det är inte bara så här, du vet, de är 2-3 år deep. De kan inte göra det de gjorde back in the days, utan de har elevate, de har en annan smak, de har en annan öga nu. Fattar du vad jag menar? Samma med dig, samma med vem som helst. Och när man tar det där på allvar så kommer fansen också fatta sig, fan den här killen, eller de här har växt, de har växt. Man måste alltså, det som en nära vän till mig sa, plantera dina frön. Förstår du vad jag menar? Så som en bonde gör. Man måste plantera sina, alltså man måste testa olika saker inom musikbranschen, alltså inte med musikbranschen, filmbranschen, det är ändå nära branschen till oss, film, musik, vad finns det mer? Fashion, allt, förstår du vad jag menar? Det här är väldigt nära musik, alltså. Om du kan, gör, förstår du vad jag menar? Gör det bara bra. Exakt, man måste ju säga. Det är den. Men jag tycker det är viktigt alltså, för då du alltså om vi ska vara ärliga, om du jämför producent, artist, regissör, en artistkarriär är inte lika hållbar som en producent. Nej. Du kan finnas, det är den kortaste utav alla tre. Om vi ska vara helt ärliga, förstår du vad jag menar? Det som kanske peakar mest också. För att det finns mer artister än videoregissörer. Det finns mer artister än producenter. Om du var mer producenter än artister, då hade du varit producenter i det här sättet, förstår du? Så det är det som, att du gör bara såna här små grejer, det växer ut. Vad ska man kalla det? Jag vet inte. Artisteri. Förstår du vad jag menar? För artisteri är inte bara musik. Det är alltså med vem du är, för att du är en artist, förstår du vad jag menar? Så till exempel, folk blir inte bara fans av din musik, de blir fans av helheten. Av dig, förstår du vad jag menar? Alltså det kan hända att man typ, när din favoritartist släpper en intervju, bam, du är där. När de har en podd, bam, du är där. Kläder, jag ska köpa den. Det är inte för att du släppte den här senaste låten, det är för att det är du, förstår jag menar, som artist. Det är det som är så här, jag pratar mycket om det nu. Så det är det som är fans. Många har inte fans, de bara, folk gillar din musik. Men en fan, den går in, som du sa, det är någon som så här, någon gång lyssnade på din musik och kände så här, vad sa han där? Jag känner igen mig. Vänta, jag går in och googlar. På den här intervjun han sa sådär.
är den där låten, den är fet. Mm. Sen till slut, de är om den låten är fet. De kommer fucka med dig på grund av att de gillar helheten. Ja, av dig, ja. Ja, och det är det som kommer få folk att springa så fort du har släppt någonting. Det är därför det är det som också är viktigt med att låta, alltså att växa i takt, så att man inte direkt och så bara böcknar allting, alltså säljer tröjor och så här, nej, men och sen så ger du inte folk tiden att faktiskt investera i helheten som är du. För jag menar, många det går snabbt, det är därför många kommer upp snabbt och de försvinner snabbt, för de har inte laid the groundwork för att få folk att bli riktiga fans. Exakt. Och när de är riktiga fans, de märker om låten är wack. De kommer investera i det ändå. Det är den. De märker att låten är wack. Det är viktigt att du sa det där sanningen. För att det där, alltså man har sett, alltså det finns mycket från USA. Man ser sånt, förstår du vad jag menar? Alltså man kan ha släppt Kanye till exempel. Mm. Jag vet inte, alltså Kanye, jag älskar Kanye, förstår du vad jag menar? Men det är inte bara för att han har släppt Yeezys eller så. Jag gillar hans gamla, alltså jag var där, så det var den här college dropout och sån här tiden. Jag började gilla Kanye, men han kan nu typ släppa en tröja som har en håla i t-shirten. Alltså det är såhär, jag vet inte hur jag ska bli såna fucked up kläder. Men han kan ändå, det kan ändå bli sold out under en minut. Folk så du gör samma tröja och folk bara, bro, vad gör du? Kan jag göra den? Och de bara, genius. Förstår du att allt han gör är genius nu, det är som en kult. Finns det ett ord för kult på svenska? Kult. Kult. Ja, han har ju byggt det dit. Det har tagit honom. Alltså, men han har fått betala för det där, bro. Kanye, han sa han var en debt. Inte bara broke, en debt. Och nu han är biljonär. Han är plus. Är han biljonär nu? Ja, biljonär. Det går snabbt här ute. Alltså. Men han är 2000, man tänker inte på det. Men 2019-2020, det är den artisten som har gjort mest pengar. Och han har gjort långt över vad folk har gjort. Och det har att göra med att han brandar sig själv. För Kanye har snackat kläder sen college dropout. Kanye har droppat skor, men han gjorde samarbetet med Louis Vuitton sen jag vet inte när. Mm. Men nu är han biljonär och det beror främst på Yeezy. Exakt. Inte ens på musiken. Ja. Men utan musiken han inte det här. Exakt, han hade inte fått foten in till fashion-världen, förstår jag menar. Så det är det. Plantera dina frön om ni kan. 100%. Vad känner du? En fråga jag visste, jag vet inte vad du har för fråga. Men så här, vad känner du så här, kring... ibland en grej jag tänker, jag är inte videoregissör än. Men jag kan känna så här... för jag pratade med en polare som är producent. Mm. Och han sa till mig så här... bro, de här artister, de vill behålla, de vill vara independent, de vill äta 100% av allting, de vill att man ska göra jobb för skit lite, de vill och de vill ta åt sig äran och allting. Men sen så här, sen vill de jobba med dem, de frågar så här, bro, har du studio? Bro, har du det här? Bro, så här. Men om du tjänar mest, han känner att producenter är ett barn, förstår du vad jag menar? Han bara, om du tjänar, men gör mest jobb. Men om du tjänar mest som artist, varför inte du studio? Förstår du? Varför kommer inte vi till din, varför spelar inte du in dig själv? Varför behöver jag ha en mic? Vad behöver jag en mic? Jag är producent. Mm. Vad behöver jag alla de där plugins? Jag gör beats, man. Jag behöver inte alla det. Mm. Du vet, så att han känner att artister ibland vill ha massa saker och de kanske inte delar med sig, eller de inser inte värdet av alla som jobbar för att få dem att se bra ut. Så jag tänkte så här, när det kommer till så här, de som gör videos, jag ser artister flasha, vad sa du, RS6 är grejer. Jag ser artister guldkedjor och det är hela tiden så här en halv mille på, du vet, så här, i videon. Och sen tänker jag så här, men sen så klagar de när regissören ger dem ett pris, och du vet så här, jag vet inte vad en video kostar, men det säger allt mellan 10 till 50 likes. Men så här, bro, du har en kul, alltså det där hjälper ju din artisteri, det där hjälper ju någon, ditt brand, det där hjälper dig att framstå som är bättre. Om du är tung så hjälper det ju dig i längden att se ännu tyngre ut. Men du kan gå runt med en halv miljon, men du vill inte ens ge 5 lax till regissören eller producenten. Menar, vad känner du kring sånt där? Alltså, helt ärligt, jag tycker inte det ligger allt på artisten. För att man måste komma ihåg också att en artist bryr sig inte om hur mycket du tjänar. Nej.
Det där är sant. Det där är sanningen. Det där är sanningen. Det är ingen ingen bryr sig hur mycket. Ingen bryr sig hur mycket du tjänar eller hur mycket du ska få eller varför du borde få så här mycket. Men det är ditt jobb som regissör och förklara, och producenter i det här fallet också, och förklara varför ditt värde helt enkelt. Ja. Förstår du vad jag menar? Du ska förklara, man måste förklara tyvärr, men de som förstår, förstår. Förstår du? Men det här med RSX och sånt, det är image. Förstår du vad jag menar? Det betyder inte att de har köpt den här RSX eller den här kedjan. Eller så. Det är image. Förstår du vad jag menar? Mm. Om du fattar det där och om du kan förklara till dem varför det kostar så här mycket att göra videon, då borde du ta problem. Förstår du vad jag menar? Jag förstår. Men att en artist kommer till dig och tycker att du är värd mindre än vad du säger du är, det är fel. Mm. Punkt slut. För att det finns andra alltså, som filmar, det finns andra som gör beats. Du behöver inte jobba med mig. Nej. Förstår du vad jag menar? Alltså, folk som ser till mig, jag kan använda mig själv som exempel för det jag. Varför tar du så här mycket? Så här mycket. Det här är mina priser, bror. Jag kan sitta här hela dagen och förklara till dig. Men jag, alltså, det är synd förnuft. Jag behöver inte förklara. Gå jobba med de där som tar mindre. Gå jobba med andra alltså. Med glädje. Jag kommer inte ens ta åt mig ingenting. Jag kan till och med rekommendera. Jag kan till och med rekommendera. Ah, jag sätter ihop det med folk. Så liksom, det... Exakt. Alltså det... Man måste, just i det här delen, man måste hålla det proffsigt. Förstår du vad jag menar? Det är viktigt att hålla det. Även om du är vän med artisten, du måste förklara till dem rakt hur det är. Mm. Hur det ligger till med, mellan alltså, budgeten och allt sånt. Det ligger på dig. Om du typ accepterar att de säger att du är värd en lax, då är du värd en lax. Exakt. Vad ska jag säga till dig? Alltså? Det är kanske är värd en lax för det. Det är det du tog. Ja, för att nu du hörde att du är värd en lax. Han ska flasha en RS7 och en Rolex. Och du ska äta upp det. Förstår du? Mm. Det är hård där ute. Alltså. Det finns ingen kundtjänst för sånt. Det finns ingen... Det finns ingen... Du kan gå terapi om du vill, bror, men du är fortfarande med den lax. Det finns ingen klagolåda. Ingenting, förstår jag menar. Det här är råa sanningen. Alltså. Ingen vill prata om det för att jag vet, det har blivit som en tabu. Ingen vill prata om det för att det är bara så här. Så här. Nej, det är inte bara om det är det du vill betala, tyvärr jag kan inte jobba med dig. Mm. Om du tror jag verkligen är en lax, hej då. Grejen, det. Folk är rädda att förlora jobbet, för han sa till mig också så här. Men man kan inte vara rädd att förlora jobb. Nej, för han sa till mig så här, han bara bro, han bara, för sanningen är ju, du vet, att de här artisterna kanske kan göra video med dig, liksom, och det är kvalitet och de investerar i sin artisteri och det blir värsta videon och de får en mille views. Mm. Men de kan också göra video med så här, bro, hämta han, han gör video, han står där med sin iPhone och gör video. Och den kanske också får en miljon views. Och de tänker så här, vad spelar för roll? Det är jag som är het. Men de fattar inte att det handlar om att investera i sin karriär. Tack så mycket. Tack så mycket. Att jobba. Du la den. Det är ju så, förstår du? Investering. Det är en investering, det är ingen kostnad. Det är en investering du gör. Så som jag bestämde att gå till Scandinavian Foto och bli blåst. 25 lax, eller vad fan det var för den här kameran. Nej, 30. Den kostade egentligen, var det 23? Ja, det kan ha varit. Du betalar mer, eller? Ja, det är Scandinavian Foto, bro. Förstår du vad jag menar? Det är du, jag har bestämt att göra det här för jag vet en investering. Jag har inte sett det som en kostnad. Jag gör det bara för att okay, jag kommer få tillbaka de här. Samma sak gäller med videos och beats och allt annat. Du kommer få tillbaka pengarna om du tror på det. Jag menar. Om du är låst på priset, då bryr du dig inte ens om projektet egentligen. Förstår du vad jag menar? Att ens bry sig om projektet, det betyder att du bryr dig om allt annat. Det är som att ta hand om barn. Vadå? Ska du bara ha barn och låta dem vara i lägenheten? Nej, du kommer städa lägenheten. Du kommer mata dem. Du kommer betala hyran. Betala hyran. Yeah. Förstår du vad jag menar? Hyran är en lax? Nej. Nej. Exakt. Förstår du? Hyran är inte en lax. Och sen också, artisten måste också veta så här. Bro, jag vill jobba med Mox. Det är min dröm. Ja. Eller whoever. Jag vill jobba med så här, producenten Pablo. Whoever. Och sen, ja men, prislapp just nu. Det är out of my reach. All right, jag ska jobba mig upp. Och jag ska börja här, börja där. Och sen nu är min budget är uppe. Så nu är the price is right för mig att kunna göra det. Förstår jag? Alltså att de måste kunna ge sig själv en tiden att kunna level up. Förstår jag menar? Som alla har gjort här. Att man började här, man körde gratis. Hur mycket gratisarbete har alla gjort? Mycket. Förstår jag menar? Men det gjorde att man fick erfarenhet. Och erfarenheten har gjort att man kostar mycket mer. Precis, jag tror det är också en investering i form av, alltså för folk som
vill ha vilken tjänst som helst att lära sig att jobba på ett professionellt sätt. Alltså till exempel om man inte har pengar, eller om vi säger så, här, så som vi sa innan att folk vill ha, om man har den mentaliteten, det kommer aldrig komma någon vart. För när du växer så kan du inte bära mer i den mentaliteten av att allting ska vara gratis eller billigt och sånt där, utan när man kommer upp på vissa nivåer, då kommer du upp bland folk där andra vill ditt bästa. Exakt. Där till exempel om jag fixar jobb till någon, jag kommer inte tänka så här, okej, jag får så här mycket och jag ska ge honom så här lite. Mm. Utan jag säger typ, bra, kom. Alltså, vi har fått den här chansen. Du får så här mycket, bla bla. Och alla vill att alla ska må bra. Exakt. Alla vill att alla ska växa. Och den där mentaliteten, man kan inte ha den mentaliteten när man kommer in i riktiga rum, i viktiga rum med stora bolag. Exakt. Och det är det man måste också investera i, är att ha ett arbetssätt redan från dag ett som funkar efter 5 år, efter 10 år. Mm. För att det är någonting man måste träna bort. Och framförallt liksom jobba runt omkring. Alltså den mentaliteten på något sätt. Exakt. Känns det som. Mm. Och det är inte bara, det handlar inte om pengar investerat, utan det är investering i sig själv. Att tvinga sig själv. Mm. Att jobba på det sättet på något sätt. Det är svårt. Man ska tyga. Alltså, det är skitsvårt att höra man måste betala 100 lax för ett bit. Men alltså, om du vill gå ta den där investeringen då, förstår du vad jag menar? Alltså, det om det är någon som är, alltså, så här, många gånger så här, det är så här, vad är man måste know your worth och man måste också veta vad som är värd vad. Vad är det jag menar? Alltså så här, du får this kind of treatment här, men du får inte det. Alltså. Exakt, det är det jag kan tänka mig också, gå igenom folks huvud, alltså när de väl hör ett budgetpris, eller förstår du vad jag menar? Varför ska du få det här? Förstår du vad jag menar? Man kan förklara sig själv, förstår du? Men ibland arbetet förklarar för sig själv, förstår du? Ja. Så nu, jag kan inte höra av mig till... Ditt arbete, ditt visitkort. Exakt, förstår du vad jag menar? Så det där, bara det där är att den förklarar sig själv, förstår du? Så du behöver inte... Fattar du vad jag menar? Ja, exakt. Ja. Men sen man måste också veta, bror, om jag går och fejdar med, vad kostar fejden? Så här mycket. All right, vad får jag? Du blir fejdad sen, kallas git. Okej. Men om jag går och fejdar med... Och sen de lägger en handduk på här varv och sen de fixar det och de fixar här och de rakar av skägget och de masserar ditt huvud. That shit gonna cost a little more. Men om jag inte vill ha det, all right, då, whatever, ta det här och gå till en annan frisör någonstans. För det här, det är lite mer, de investerar mer i din well-being här och de masserar ditt huvud. That shit gonna cost a little more. Förstår du? Det är bara så. Det som jag pratar om Moncler, det är för att Gucci, Louis Vuitton och alla de här märkena. Yeezy till och med. Ingen har klagat om priser. Alltså. Ingen som jag känner i alla fall. Mm. Det är fucking dyrt. Alltså. 20 lax för en jacka. De köper det på grund av priset. Tack så mycket. Det behöver, på grund av märket också. Så det är vad du drar för den där 20 lax. Helt plötsligt det blir en grej. Jag säger alltid till grabbarna så här. Jag bara, bro, vet du vilka vi vill vara? Vi vill vara Apple Production. Vet du varför? För att back in the days Nokia var inne. Nu... Om jag går och ska köpa Nokia och de säger så 90% off. Alltså 90% rea. Yeah, I get it. Men jag går inte till Apple och förväntar mig att de ska ha rea. Tvärtom, de kommer ha höga priser. Höga priser. Förstår jag menar? Och jag kommer gå in och lägga det. Yes, jag har äntligen råd att köpa den här Apple-produkten. Varför? För de har marknadsfört sig som the top dog när det kommer till mobiler eller whatever. Och du gillar känslan när du kommer in. Och du gillar hur du blir behandlad och allt det där. Så du vill investera pengar i dem för att få det du får från dem. Och det är så jag vill göra när det kommer till produktion. Mm. Att du vill, att you know the prices är högre på grund av att du vet att du får kvalitet på andra änden. Men det tar också tid att bygga det där. Det tar många ups and downs. Det är många så här, de tror inte på det. Det är mycket grejer som måste hända. Mm. Du måste bevisa det 100 gånger om innan du kan vara den. Så det är vad man vill vara. Det är vad man vill vara. Jag vill vara high quality. Ja. Förstår jag vad jag menar? Och det, om jag vill vara det är det vi kommer vara. Vem vill inte vara bäst? Förstår jag vad jag menar? Alla vaknar upp, kollar sig själv i spegeln och tänker jag är bäst. Förstår du? Mm. Men du måste också put the work in så att du är. Alltså, alla kan säga jag är astronaut, men jag är kvar här på jorden, bro. Förstår jag vad jag menar? Om jag vill vara astronaut, jag måste put that work in för att vara det. Förstår jag vad jag menar? Touch space. Jag tänkte fråga dig en grej.
Du sa att du har främst gjort hiphop-videos, liksom. Mm. Du har hållit dig inom den genren. Mm. Planerar du att toucha andra genrer? Eller så, what's the reason att du inte har gjort det och kommer du göra det? Eller vad tror du skillnaden kommer på? Lite tre frågor igen. Ja, så helt enkelt. Anledningen till varför jag tror att jag har touchat andra genrer är för att jag har ingen kontakt. Eller jag kanske har kontakter som kan ta mig dit, men jag själv älskar hiphop, förstår du? Så jag har hållit mig till hiphop. Jag fattar hiphop. Jag är uppväxt med hiphop. Jag är hiphop, förstår du? Och som du sa, du måste gilla låten. Exakt. Det är lättare för dig att gilla en hiphop-låt. Ja, exakt. Alltså sanningen, det hade varit bra för mig att testa annat, men jag är inte rädd för att testa annat. Det är faktiskt bättre om jag testar annat. Du välkomnar det. Förstår du vad jag menar? Alltså, inte bara hiphop. Kanske jobba med rock. Förstår du? Varför ska jag vara i min comfort zone hela tiden? Ja. Förstår du? Det är då man ser. Alltså du testar dig själv om du är bra, verkligen bra. Det är när du tar dig ut från din comfort zone, förstår du? Din bekvämlighet, förstår du vad jag menar? Men planen framåt är kanske film för mig, ska jag tyga. Film tycker jag är jätteintressant. Vad tycker du om för typ av film? Drama? Jag gillar skräckfilmer. Skräckfilmer, okej. Okay. Alltså jag gillar inte skräckfilmer, men jag gillar att du sa det. En typ så här, som jag sa till dig innan, så att göra en film så vi kom från botten och nu tar oss upp och det är vad folk förväntar sig att du ska göra. Nej. Jag gillar skräckfilmer alltså. Nice. Thriller, psychological thrillers. Typ, jag vet, det finns en film som heter It Follows, har ni sett den? Nej, jag gillar inte skräckfilmer. Alltså, jag kollar inte på skräckfilmer för life is scary enough. Men om du gör så kollar jag på. Nej, jag tycker om skräckfilmer för att alltså, ibland det är så dåligt gjort att det blir roligt, förstår du vad jag menar? Men alltså, jag vet inte, det är en riktig fantasivärld, förstår du? För att vilken skräckfilm är på riktigt, förstår du? Komedi och folk är roliga på riktigt, förstår du vad jag menar? Men skräckfilm, det är där du kan vara så kreativ som du vill, förstår du? Och jag har alltid tyckt om skräckfilmer, jag vet inte varför, jag tror jag är sär alltså. Bro, du borde göra en skräckfilm where white people die first. Du vet vad de säger om skräckfilmer, det är alltid så här. The white people, de är kvar till slut. Det är en scary movie och sånt, jag gillar inte sådana skräckfilmer, jag gillar sådana här, det är en bra exempel. Inte bara filmer, förlåt, dokumentärer också. Det är jätteintressant, förstår du vad jag menar? Alltså, du dokumenterar någons liv eller, speciellt när det är någonting personligt till någon eller en händelse kanske. Det är mer intressant för mig än alltså, musikvideos i framtiden. Jag kan inte göra musikvideos hela tiden. Du kommer vilja steppa upp som kreatör. Och vilja, speciellt om folk vill ha samma video hela tiden. Du kommer vilja gå och växa. Men alltså det... Så för folket som kollar, passa på och boka in Mags här innan han börjar med filmer, för när han har börjat med filmer, då prislappen kommer vara här uppe, för då kommer de dra dig från filmerna, så passa på nu. Summer sale. Nej, alltså när jag börjar med filmer, alltså jag kommer ta bort Instagram, jag kommer bolla Twitter självklart, men allt annat jag kommer ta bort alltså. Du gillar Twitter eller? Ja, alltså bror, Instagram, jag har bara mina videos. Jag gillar bara Twitter för att jag tycker det är roligt, vet. Jag har inte fattat Twitter, jag twittrar massa shit, men jag har inte fattat den helt. Men det är därför jag har den kvar, för jag vill förstå, alltså, jag tror jag kommer aldrig förstå det, men bror, folk säger sjuka saker. Men Instagram för mig, bror, det är en distraction alltså. Man måste vara försiktig med online och sånt. Du vet, Instagram till och med ser till dig hur länge du har varit inne per dag. Jag vet inte om ni vet. Den ser till dig alltså hur länge du är inne. Typ det kan gå en vecka och sen den ser till dig ungefär hur länge du är inne på just Instagram varje dag den veckan. Och jag såg siffran, jag blev rädd. Alltså. Jag tänkte, har jag på riktigt slösat bort så här mycket tid? Nej. Det är sjukt. Alltså. Jag lämnar Instagram, eller jag lämnar inte Instagram, men jag har inte varit aktiv på över ett år nu. Han går in och helt plötsligt har jag fått så här 40 likes. Jag bara, okej. Det här är den gången han har jag klarar inte av det längre. Jag har aldrig klarat av det. Jag fixar sociala medier. Jag öppnade mitt första så här, typ Instagram och Facebook-konto kanske för 6 år sedan. Mm. Annars har jag varit helt frånvarande från alla sociala medier. Och jag försökte, men sen vart så här, nej, jag klarar inte av det. Men det är en verktyg vi alla behöver. Ja, alltså. Det är ju så. Sociala det är superviktigt. Är ganska viktigt. Och jag jobbar ju med det också. Ja. Alltså, jag är heavy på sociala medier för att jag bara insett så här, oh shit. Det här är så här man kan reach out to people. Ja. Och det är skit, alltså det är helt rätt. Det är så det ska vara. Det är bara att jag är så jävla... Det är skillnad dock att vara så här, att du post content och enjoy the content. Alltså det är skillnad att skapa content för Instagram-plattformen. Mm.
eller att sitta där dygnet runt och bara spendera. Ja, det är sant. Ja. För jag spenderar hellre tid på att klippa upp video. Jag lägger typ varje måndag jag lägger upp så här motivational videos med tips för folk som vill in i branschen. Okej, det där tar mig tid att göra. Jag spenderar hellre tid att göra det och sen lägga ut än vad jag spenderar och kolla på det kommer alltid upp Kardashians eller vad det är, jag menar. Det där är något annat. Vet du vad, jag uppskattar att du gör det där faktiskt. För att jag kollar på dem också. Ja, tack. Du vet, mycket av content som kommer ut också, det är brain dead content. Alltså det är så här, en tjej kan kanske twerka. Så det är värsta grejen. Sen, bara för att du kollade på det nu, om du scrollar ner, det kommer bara vara twerk-videos. Så det blir, du tappar det, förstår du vad jag menar? Men sen när man ser sånt, speciellt när det står watch IGTV, man tänker, okej, jag har någonting att kolla på här nu. Det är skönt. Och sen du säger någonting vettigt också, alltså, det kommer hjälpa folk, förstår du vad jag menar? Speciellt folk inne i branschen, förstår du? Så det är viktigt att hålla content. Alltså det är en anledning till varför jag inte gillar sociala medier så mycket. Det är för mycket skit. Förstår du vad jag menar? Speciellt negativitet. Man blir brainded till slut. Förstår du vad jag menar? Man har sett så mycket av det. Verkligen. Det är det att sociala medier på något sätt. Tack för dina ord. Alltså, sociala medier är så här. Man kräver shit av folk. Like min bild. Lyssna på min. Dela min låt. Förstår du vad jag menar? Jag kände att jag ville göra någonting där jag. Så här, som hade hjälpt mig. När jag behövde hjälp, förstår jag menar, frågor som man inte ens visste att man kunde ställa, men så här, helt plötsligt så får man svar på det bara. Liksom. Och med någon som jag har gjort 1000 misstag, så jag tror att det där är av värde för folk. Så jag försöker ge värde till folk, jag försöker ge folk någonting. Mm. Eventuellt om jag någonsin skulle behöva be någonting från folk, kanske de kommer ge det till mig på grund av att jag har gett så mycket till dem, alltså i värde. Och sen, det började med musik, men nu börjar det bli mer så här, det kan vara, du vet, det är inte bara så här, du gör inte bara musikvideos, du har eget företag, du är entreprenör. Alltså, jag menar, det är samma med dig, alltså, det går beyond, och samma med mig. Jag är inte bara, jag har varit artist, men nu, jag är väldigt mycket bakom, jag sköter bolag, allt det här. Det där är jag värde för folk som bara tror att, låt mig bara stå här och jag kommer att bli pappen. Nej, bro. Det här är vad du kan göra fel. Det här är vad du kan göra rätt. Det här är vad jag har gjort för fel. Och folk som tar in det, kanske de gör mindre misstag. Eller blir mer motiverade. Det kan ändra någons åsikt helt om vad de tänkte. Alltså, du vet, till exempel om du inte, man har sådana här frequently asked questions på en hemsida till exempel. Man är helt vilse, man trycker bara på den, det är som det, förstår du? Om du inte visste det, nu du vet, den där grejen, man kan inte välja när det kommer. Det är sant, du måste wait till varje måndag. Till exempel alltså, det här med pengar, alltså, förstår du? Det är ett viktigt ämne, många inte pratar om, förstår du? Så det kan vara en bra grej att göra, så kanske en hel vecka man bryter ner hela grejen, förstår du? Jag tycker det är viktigt att prata om sånt där, för att du vet så här. Det folk inte fattar, det är att om jag är artist och du kostar mycket, då måste jag gå och get that money så att jag kan pay you, förstår du vad jag menar? Och då elevate the game, för du vad jag menar? Ju mer, alltså, du vet, det är som så här, att vara artist och så här, jag bokade den här artisten för 10 lax, så jag sa, varför tar han 10 lax? Han ska ha 100 lax. Nu den här artisten som är värd 10 lax, han kan inte få den där gigget. På grund av att en artist som var 100, alltså var värd 100 likes, tog det där giget. Fattar du? Och då trycker vi ner priserna. Och vi trycker ner hela gamet. Och vi trycker ner allting. När det nu vi, speciellt inom den här hiphop, alltså genren och allting, borde pressa upp priserna. Som kanske eventuellt. Du vet, ibland säger jag så här. En hiphopproducent kanske kan få allt mellan 50-40 likes för en produktion. Fattar du? Beroende på vem du är. Medans en ny som har hits. Fattar du? Alltså någon som har hits. Medans någon som kommer från så här popvärlden, straight off school. Så här, gick någon musikskola, hans första beat, 40 lax. För de gör pop och popvärlden är redan vana vid de priserna. Exakt. Men vi vill trycka ner. Nej, vi måste alla upp. För ju mer pengar du tjänar, desto mer pengar måste tjäna jag. Det är den. Och jag tror de här skivbolagen har insett det. Jag hoppas. Det är typ en... Annars måste vi få dem att inse.
Nej, alltså de har insett att det är billigare att göra hiphop. Jag märker det själv. Du vet hur det går när man går till de här mötena och sånt. Mm. Man har siffrorna och man tänker. Ja. Jag har kommit till den här skivbolagen, förstår ni? Stora namn, ja. Det kan vara Sony, det kan vara vad som helst. Ja. Och ni pratar om så. Förstår du, bror? Ja. Men sen när man har verkligen hört hur mycket en video kostar, som jag vet inte, Madonna har kanske gjort. Mm. Det är uppe i millar. Och det är samma skivbolag. Ja. Varför är det lägre här? Vadå, du tror inte på artisten, eller? Ja. Förstår du vad jag menar? Speciellt när det är en artist som faktiskt, ja, han gör siffror. Han gör mer siffror än alla era popartister här. Fattar du? Det, jag vet inte. Alltså, vi måste pressa upp. Sensitive topic, men man måste prata om det. Någon måste prata om det. Ja, vi måste stop with the lowballing. Förstår du vad jag menar? Lowballing, det där är ordet. Vi måste upp. Och jag med det. Vart kan folk få tag på dig, komma i kontakt eller följa dig? Följ bara på sociala medier. Det är Director Mokes på Instagram. Sen Twitter. Vad heter min Twitter? Shit, annars du måste byta den till Director Mokes också. Du måste ha samma namn överallt, bro. Mokesito1. Mokesito1. Det enda som fanns. Nice. Nej, men tack för att du kom. En liten snabb så här, what's up? Vad vill du plugga eller vad är det du vill? Vad händer nästa bara sen? Alltså shout out till alla bara, så man har ändå kommit långt som en hiphopgrupp, ska man säga. Jag gillar att tänka, alltså vi är alltså som, från där vi kommer ifrån till nu, alla från orten, alla som håller på med hiphop, alla som tjänade ingenting tills nu. Förstår jag, menar man har blivit egen företagare, man har blivit manager, man har blivit CEO. Mm. Förstår du? Måste vara stolta, man måste ta tiden och kolla det du har verkligen gjort. Och, förstår jag menar? Give yourself a clap on the back, förstår jag menar? Det är ändå på grund av oss det här har hänt, förstår jag menar? Så det är bara att fortsätta, förstår jag menar? Vi är långt ifrån klart, tycker jag. Det här är bara början, förstår jag menar? Det har alltid funnits, men nu det är jätteseriöst, förstår du? Ja. Och du är levande facit på att hårt arbete, dedikation, hard work beats talent. Yeah. Alltid. Every day. Alltid. Alltså det är viktigt att knäga. Alltså. Det finns inga gränser på hur du gör det. Gör det bara. Och det finns inga genvägar. Nej. Det finns bara en väg och det är bara köra sönder sig. Alltså. Men that's it, man. Tungt, alltså. Tack, bro, för att du kom. Ja. Verkligen. Tack, shit, det här var efterlängtad gäst från vårt håll. Ja, verkligen. Alltså. Jag ser fram emot och se det växa, för jag tror att det här är level 1 för dig, du vet. Ja, du har 1000 levels to go, du vet. Jag är bara på 5%, bror. Det är det. Exakt. Jag tror folk ser det. Jag tror folk ser ditt hunger och folk har fattat det. Du är lite som en artist. Det är lite så här, du har brandat dig bra. 100%. Jag uppskattar dina ord. Tack så mycket. Tack för oss. Tack. NBL Soundcast.